banan härifrån och så söker han skottet. Oj, i mål! Oj, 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 vilken boll av Avoeri! Det är reducerat till 1-2. Han gör det helt på egen hand. Inhopparen John Avoeri. 10:e målet för säsongen. Och som han gör det. Välkommen tillbaka får vi väl säga till John Avoeri. Ja, stort välkommen tillbaka John Avoeri. Fotboll är ju relativt enkelt när man ser det på det här sättet. Det är ju faktiskt bara att ta bollen, flytta den en bit bakåt i planen från försvararen. Då kommer du inte få någon i ryggen och sen är vi bara vika in den i bortre krysset. Jösses, vilket mål John Avoeri. Se vinkeln här också, hur han skruvar bollen. Han bara bänder in den. Tredje, fjärde maskan va? Ja, som klass.